Idag flyttar vi. Här är min dödsfälla. Alltså man skulle ju kunna tro att vi har lagt ner Alma, Harry och Laura i kartonger också. Oh my god. Här är ditt rum. Hej och välkomna till vårt vardagsrum. Ja, vi har försökt att hitta liksom en vinkel för att visa eller starta den här videon. Ja, alltså, titta på det här berget med grejer. Idag flyttar vi. Ja. Mm, så det här är bara vårt vardagsrum i ett par timmar till. Ja, om 4 minuter så kommer flyttfirman. Oh my god, ska du visa runt lite eller? Ja. Mm. Så vi har ju massa grejer ute på balkongen. För att de fick inte plats i lägenheten. Bra med plastlådor. Sen i vårt kök. Ihoppackat. Ser bara ut som... ja, jag vet inte vad. Blommorna kommer vi ta själva. Och typ väldigt, väldigt ömtåliga lampor och sånt där. Ja, de kommer inte få åka flyttbil. Nej. Som det här konkaronget ska göra. Ja, men jag vet. Och sen har vi ju då... alltså allting är ställt i mitten av rummen. För igår så kom ju flyttstädfirman. Och städade liksom så gott det gick. Harrys rum är likadant. Det är bara hopplockat. Vi har fixat alla hålen i väggarna. Förutom här inne då, svarta hålet. Så blev väldigt vitt hål. Ja men precis. Alltså det här har ju varit våran enorma garderob. Där saker bara försvunnit. Det där av namnet svarta hålet. Men alltså... när grejerna packades ur här var jag bara såhär, oj, vad stort det är och vad vitt det är. Jag har liksom inte ens tänkt på det. Nej. Det är som ett till rum här inne. Alltså, vi hade kanske kunnat göra det här till ett rum till Laura, men utan fönster och det är liksom inte... nej, det är inte så schysst. Nej. Vi flyttar ju till Storia för att hon ska få eget rum. Ja. Ja, vi får betydligt större lägenhet. Men vi flyttar inte så långt. Alltså vi flyttar några kvarter här på Södermalm. Okej, nu måste jag vända om, för här är någon jättekonstig anordning. Ja. Här är min dödsfälla. Alltså, varför har du ställt en stege på stolar? Jo, men det är för att jag ska nå upp och kunna ta ner gardinerna, för att stegen är för kort. Du blir så mörk här, jag får sånt motljus. Ja. Jag måste flytta mig hit så att de verkligen kan beskåda din dödsfälla då. Min kreation. Men alltså, du får inte gå upp där utan hjälp. Nej, men du måste ju hjälpa. Du måste ju liksom på något sätt hålla alla 4 stolarna och stegen. Men alltså, du skämtar. Man kanske ska ta hjälp av flyttfirman med det. Det lät som att någon var här ute. Ja, men kolla hörni. Här är de. Hej, välkomna. Tjena, hej. Axel. Alexander. Hej. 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 Härligt med ett litet spöke som hänger där också. Ja. Gör inte såna här saker hemma. Nej, herregud. Allt går med rasande fart. Ja. Härligt, jag går in här. Alltså man skulle ju kunna tro att vi har lagt ner Alma, Harry och Laura i kartonger också. Ja. Men dem sov borta i natt. De sov borta i natt. Jag måste gå ut, jag blir helt... jag blir lite stressad av det där ekot. De sov hos Tanja i natt och kommer direkt till nya lägenheten. Thank you.
Hur känns det? Det känns bra. Det känns lite grann som när vi flyttade in. Lägenheten är så himla tom. Hur känns det? Bra. Ny adress? Ja. Oh my god. Åh, oh, herregud. Oh, jag vill ringa. Det ska vara så mycket jobb. Harry, det här är ditt rum. Vi kommer göra ordning, det är jättefint. Det här syns. Sen var här. Ja. Hur var man och vänta? Alma kommer kolla på ditt rum. Här, vänta. Vänta. Det här är grejen. Klosset, Alma. Här är ditt rum. Det kommer att bli jättefint här. Nu har det gått några dagar. Och vi kan konstatera att det är väldigt svårt att vlogga och flytta samtidigt. Ja, framförallt när kameror som spelar in typ packas ner i lådor. Ja, men gud vad vi kämpade på där med kartonger och kameror och det ena med det tredje. Och sen när vi väl kom hit till den nya lägenheten där vi är nu med er, ja, så behövde vi bara landa. Ja, exakt, landa i miljön och det. Ja, Men nu har vi tänkt att vi ska visa runt lite grann. Yay! Så ni kommer få en liten tour. Ja, och då kan vi börja här. Här är ju farstun, entrén in till vårt nya slott. Så här kommer man in. Ja. Så kan man hänga av sig jackan. Ja, okej, okay, nu vänder jag om kameran här. Ja, kom ut. Här inne kommer man sen in till våran inre hall. Precis. Eller typ, man kan använda det på lite olika sätt. Nu kommer jag använda det för att ställa lite byggmaterial här. Sen har vi en härlig öppen spis. Den fungerar tyvärr inte än. Vi kanske ska renovera den. Vi får se. Och vad är det här för korv då? Den här korven låg i vårt gamla vardagsrum. Det är ja, Almas gamla matta. Men vi kommer liksom skära ut en bit till Lauras nya rum. För alltså det är så mysig färg och alltså hon tycker om, och den är lite såhär barnig och det är mysigt att ha en matta liksom. Det är en heltäckningsmatta. Matta. Ja. Och sen så kommer man in i det härligaste rummet. Och det är det stora vardagsrummet. Det som är tänkt som vardagsrum. Men här sover jag och Anna. Ja, precis. Men det ska inte vara så här stort. Vi ska dela av det så det blir en matsal här. Typ här, ungefär. Precis. Och men vi ska inte ha det här bordet. Alltså, nej, alltså, kolla på den här stilen. Och nu kommer vi in i det som vi ska använda som vardagsrum. Det är faktiskt den gamla matsalen. Men den är så pass stor så att vi kände att vi gör den till vardagsrum istället. Och där har vi lite att göra. Ja. Lite. Så det här hela lite svarta hålet. Ja. Och mer. Men det är nästan bara svarta hålet. Sen kommer vi in i serveringsrummet, eller serveringsgången. Här finns det massa förvaring. Det här är ju väldigt tidstypiskt för 20-tal. Alltså ja, det här huset är ju byggt på 20-talet. Det är 100 år gammalt. Ja, så är det ett serveringsskåp. Yes. Mm. Och sen så kommer vi in i Lauras lilla rum. Här ska Laura gå. Och hon har fått den här roliga lampan nu. Vi hade ingenstans, vi var tvungna att hänga upp alla lamporna. De är det så känsliga. Det passar tycker jag. Ja. Den är lite barnig och rolig. Men någon gång i tiden så var ju det här, vad säger man? Pigkammaren, eller hur? Ja, exakt. Och pigan förr i tiden, hon bodde ju närmast köket. Så att då kan vi gå vidare till köket. Så passande.
Då kommer man in här. Sen här är vårt kök. Det är inte jättestort. Nej, nu vill inte kameran vara med. Nej. Den går jättelångsamt. Hej. Så, ja. Så här ser det ut. Och det är, vad ska man säga? Det är 90-tals standard. Eller 80-tal kanske, jag vet inte. 80 eller 90-tal. Ja. Men det funkar bra för oss. Men vi har ingen diskmaskin. Men vi har det jättekonstiga tvättstället i skåpet. Diskstället? Ja, förlåt. Diskstället. Men alltså vi måste ju göra någonting åt det. Kolla det här hålet. Ja, men de gamla hyresgästerna hade en diskmaskin. Det stod en diskmaskin här när de flyttade in. Men sen gick den sönder och då köpte de en ny. Och sen tog de med sig den när de flyttade. Men det är okej. Vi kan handdiska tills vi köper en annan. Oh, kan du göra det? Ja, vi har vår diskmaskin här. Jättebra. Man kan gå runt i den här lägenheten. Ja, det gör den ganska luftig och lite rolig. Och här kommer vi in i Harrys rum. Ja, alltså det är lite stökigt nu. Eller, ja, lite. Men här sover vi på en madrass just nu, för vi har inte riktigt fixat en säng. Det är liksom sängen i förra lägenheten satt ju typ fast i väggen. Ja. Så ja, vi kunde inte ta med den tyvärr. Men snart blir det en riktig säng. Vi var ju tvungna att riva den sängen. Ja. Precis som de tidigare hyresgästerna var tvungna att riva en vägg som var här och delade av det här rummet i två rum. Ja, precis. Och här blev vi jättechockad när han kom in. Och så var det liksom ett enormt rum och inte liksom två små som han hade sett och varit på visning med. Det här är ju det största sovrummet. Ja. Till volym, liksom inte till golvyta. Men det känns väldigt kul att Harry får det största, för han har alltid haft det minsta tidigare. Ja, verkligen. Så det blir jättebra. Det blir jättebra. Och sen kommer vi in i toaletten. Toaletten, men den behöver vi inte visa, den är så tråkig. Nej men. Det är för privat. Kom nu. Det är bara en helt vanlig toalett med dusch. Det är inte så privat. Alla har det nästan. Och sen så kommer vi in i Almas rum. Det är lite stök för det är kartonger och sånt. Men alltså det är ju stök överallt. Det förstår väl folk att vi har det stökigt. Alltså på riktigt. Vem kan flytta och typ 2 dagar senare har rent upppackat och klart? Nej, såklart. Inte vi. Och den där spegeln har sett bättre dagar. Ja, men den gick ju sönder. Ja, han råkade liksom typ smälla igen dörren och sen så åkte den ner. Ja. Har du planer för rummet, Alma? Men lite granna. Alltså, antingen så vill jag måla i peachrosa eller i babyblå. Jag vet inte riktigt vad, så jag försöker tänka ut det. Fråga tittarna vad de tycker. Vad tycker ni? Men jag vill också att det ska liksom matcha min inredning. Men ja, skriv i kommentarsfältet. Harry ringde. Han är på väg hem från teatern. Han glömde sin nyckel i morse. Så jag måste gå ner och möta honom. Och sen mitt i allt så har det kommit byggmaterial levererat till väggen. Åh, och tog på dig gympakläder. Jajamän. Alltså, det är en jätteliten hiss i det här huset. Så vi får liksom inte in någonting. Nej. Tja! Hej. Hur är läget? Det är bra, jag tänkte att jag ska ringa dig. Ja. Vet du vad det där är? Nej. Det är väggen som ska bli mellan mitt och pappas rum och matsalen. Tja! Hur är det? Bra! Vad cool! Vill du hjälpa till att bära? Nej, gör inte det. Okej. Okay. Tackar inte jag. Du kan gärna flytta den runt den här. Ja, soft. Very nice. Ja, schysst. Alltså, det bara slog mig att nu börjar ju en renoveringsresa för oss. Ja, den har redan börjat. Hakar ni på? Det är klart ni gör. Eller, nej, ja, vi hoppas det. Vi hoppas att ni tycker det är kul. Att se oss fixa i ordning där uppe. Mamma. Mm? Det finns en sak som jag skulle vilja säga till alla tittare. Jaha. Alltså, du vet nog inte vad det här är.
Men jag kan fråga, kolla. Kan någon av dem hjälpa mig med light raid? Vad är det? Det är liksom, man har en kraft som heter light fruit. Så, är det här i Roblox? Ja. Okej. Okay. Mm. Och sen när man gör raiden så kan man få en awakened form. Och den är mycket bättre. Hur kan de hjälpa dig då? Genom att hjälpa mig med raiden. För jag kan inte klara raid ensam. Ja, men det finns säkert någon eller några som är intresserade, tror jag. Ja! Kommentera nedanför era namn så kan jag befrienda er. Kan vi missa i chatten. Den här dörren har vi faktiskt tänkt liksom stänga igen. Det ska inte vara en dörr mellan Harrys rum och vårat sovrum. Är tanken då? Jag vet inte vad pandan är. Här är inte en hund. Nej, den kan inte vara där också. Nej, okej. Okay. Den kan vara där. Okej. Och den kan vara där på parkarien. Laura har kommit hem. Vem har du varit med? Amelia. Emilia? Och den kan vara där också. Vem är Emilia då? Hon är hemma. Ja, nu är hon hemma. Men vem är hos, hon? Hos sin kompis. Är hon hemma hos sin kompis? Se där, vilken koll du har. Emilia är Lauras barnvakt som pratar portugisiska med henne. Mamma, de kan inte vara på huset. Ska de inte vara på huset? Kolla det här huset, det är så himla gulligt. Men Timmy, Johan! Jättefint. Laura fick det i födelsedagspresent av Alma. Det är Almas gamla, men det ser typ oanvänt ut. Och så har du ett vardagsrum. Nej, det är sovrum. Eller? Vardagsrum. Kanske. Och där. Gästrum. Nej, de ska bada där. De är så mysiga. Ska hunden bada? Nej. Bara de. Bara de som redan är där. Inte Mimmi heller. Nej. Nej. Men Mimmi kan åka. Just det. Ja. Alltså det är som dröm att hon har fått eget rum. Vi är väldigt glada för den här flytten. Det är otroligt mycket saker att fixa med i den här lägenheten innan den är precis som vi vill att den ska bli. Men det känns så skönt att ha mer plats. Men den kommer bli så bra. Ja. Ja. Den behöver mycket kärlek, men sen kommer den blomma. Ja. Kul. Exakt. Men alltså jag vet att många kommer fråga, för varje gång vi har pratat om flytt så har den frågan kommit. Och det är, skulle ni inte bygga hus? Jo, alltså vi bygger ju hus också. Fast vi ska ju liksom typ börja i sommar. På riktigt liksom. Ja, nästan. I bästa fall. Ja. I bästa fall. Men det är på vårt landställe. Så det är liksom inte där vi bor. Nej, men alltså det är ett långt projekt. Ja. Vi får se. På sikt kanske vi bor i det huset. Men det är ju liksom år fram. Ja, men precis. Vem vet? Vi har... Jag kommer. Oj, nu har hon bajsat. Jaha, oj. Vi har köpt vår drömtomt ute på landet. Och där ska vi bygga vårt lilla sommarparadis. Mm, det kommer bli jättebra. Ja. I alla fall. Men det får ta sin lilla tid. Ja, och ni får hänga på det också. Ja. När det väl blir av. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp. Eller nu. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra. Och hoppa precis som Laura så ses vi snart igen. Hej då! Hej då!